Det är bra det här för. Ja, jag tycker reparatör. En skola. Ja. En cykel. Ett stånd. Ett stånd till. Åsne. Köpe. Sänka. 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 Timme. Tänk. Det är som att det är samma tema på. Så... Ja, alla sitter om det. Sitter bara och kikar. Banan. Åsna. Sängen. Det görs mycket säng. De gör mycket grejer.